välkomna till Morningstar. Jag sitter här i våran buss och snart ska vi ha ett barnmöte på ett ställe som heter Liatorp. Och ikväll ska jag berätta om en grej. Jag ska berätta om Sköna Porten. För det var där som Petrus och Johannes, två lärjungar till Jesus, stötte på en man som var lam, att han inte kunde gå så. Men så sa de ju i Jesu namn, ställde upp och gå. De hjälpte den här lame mannen och så kunde han ställa sig upp och gå. Och det var många människor som kom till tro genom att få se det här och få höra det här. Men det var några som inte gillade det. Och Petrus och Johannes, de fördes till ett förhör kan man säga. Där man frågade, hur gjorde ni det här? Hur har ni gjort den här mannen frisk egentligen? Och så sa de att vi sa det i Jesu namn och då funkade det. Då blev han frisk. Men på den tiden och också nu, så ibland när man säger att i Jesu namn och att man tror på Jesus, då finns det människor som blir väldigt arga. Och det blev de här, de blev jättearga och sa att hörni, akta er, vi kan slänga er i fängelse och sådär. Men Petrus och Johannes, de var väldigt modiga. För vet ni vad det står här i Bibeln? Ni ska få läsa här. Vi för vår del kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Alltså Petrus och Johannes, de kunde bara inte hålla tyst om att berätta om Jesus. De var tvungna att göra det, för de hade en sån längtan i det hjärtat att de var tvungna att berätta om det. Så de vågade stå emot de här prästerna och förhörsgubbarna som de stod inför. Och det var ganska läskigt, för att de kunde göra, de här gubbarna som var elaka och arga, de kunde göra vad de ville mot Petrus och Johannes. Men de var modiga och sa, vi kan inte hålla tyst, vi måste berätta om Jesus. Vi måste säga att vi tror på honom så att fler kan tro på honom. Och vet ni, ibland kan det faktiskt vara så att det är ganska läskigt att säga att man faktiskt tror på Jesus. För det kan ju finnas de som kanske skrattar åt det eller retar den eller sådär. Kanske du har varit med om det. Jag har varit med om det lite grann. Men sen bestämde jag mig för att nej, men jag tror ju faktiskt på Jesus. Jag vet att det som står i Bibeln är sant och sådär. Och så började jag säga att nej, men jag tror på honom. Och det har bara varit bra att säga som det är. Att vara lika modig som Petrus och Johannes är och säga att man faktiskt tror på honom. Tror på Jesus, det är bra. Det är bra att vara modig och man behöver inte vara rädd för Gud. Han har ju lovat att vara med oss hela tiden. Det är bra. Nu får du ha en bra dag så syns vi imorgon. Hej då!